Wait. Oh, yeah. To build this new course just for you. I Oh, have that's noticed awesome. that you two have become extremely close. I can I'm fly. not sure I like that. Oh god, you're gonna kill me now, right? Ooh. Oh god, crazy. Orange, it's not nice to make fun of Blue like that. Your portal här. Oh god. Hey, we're gonna. Oh god. No, no, no. Oh god. Okay, fan here. I'll just stay here. Oh god! Okay, du ska göra akkurat. Jag vet inte vad. Det är inte safety. Ja, jag vet. Gör portal där nere. Det var tuskelt jag portlar. Watching you try to sabotage one another, Ja, jag ska... I'm amazed you're still on friendly terms. Okej, så ska tusen inte ha här. Stickler, Jump steady. down. Jag ska göra det. Nice. We are dangerous. Can I get out this? Can't ya? Test chamber completed. No. It would be But that pointless racist. for either of us to hurt Blue's feelings, but it's clear to Lie everyone about monitoring the test who's carrying who here. To school to börja göra. You were right, Hell Orange. yeah. Blue was dumb enough to fall for your trap. Hey, or I'll just stand here. I'm a cube, you know. Du är så cube, no fuck. Stupid. So, look, I'm a cube. What you doing? Det är som man ska göra. Nice. Bättre än skaft. Good night. My love. Bye bye. Aha, Oh, you made it. bitch. Yeah. Du ska göra portals. Börja. Jag brukade hata. Class. Okej, börja. Okej, så får jag bara ner under. Inte några mer portals. Na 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 na. Just tell me what to do, man. There you go. Kassa. Come on. Do I still stand here? Oh god. I'm just gonna stand here. Så kvätt, here. What's this? Let's jump on it. Dumbass. But it looks so nice. Okej, det är inte nice. Hick här. Oh. Och så ska du skjuta... Här, nu är det. Geronimo! I remember! Facepalm. Ja, jag är för fan inte facepalm. While teamwork is needed to complete these tests, I'm Hello. not sure I trust the two of you together. Called yes. Ja, amen. Alltså, du är bara fail. Aww. Okay. I put it longer down. Blue, why did you do that to Orange? Ja, quit gör det där. Exactly. Goodness. Jag hoppas du minns kvar portal du brukade. I gotta use that one. Yes, I got it. Jag glitchar worse! I can rescue you, man. I got this. Okay, what Teleport. Hello, man. Just stop it already. You don't need to do that. Are you doing that just to aggravate the me? fuck?
Acrobat. How well do you really know Orange? Do you Yeah. trust Orange? Yes. What if I told you you aren't Orange's first cooperative partner? Nej, hon är en sarcastic bitch. I can stuck you up there. Jag vet. Men det kan få ärligt gå. Nej, fuck. Do. I don't. Reverse. Come here. Kom här. Pew, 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 pew. I'm gonna hit you. Tjo. We need that to protect this. Jag vill köra där rata. Nej. Men det är för en fintädekvist. Här det man det ger. Nog slängt. Han ska här. Ah, of course. What? Just show Fly, you the way. you. Watch and Oh, learn. that's gonna work. Watch and learn. I learned be first. Orange, to be clear, you're going to hurt yourself doing that, and then I will be... I trust you. You are my favorite cooperative testing subject. Hon sarcastisk. I don't know. What? Oh, that just fucked up. Nej, det är jukt med metaljer. Det var Så kan nu måste göra. jag tror man prövar stanta oss närmare. Det gick inte. Okej. Oh, sorry. Så ja, jag kanske kommer jukt med till detta med här. Och då ska vi styra en portal också här. Och så var det kvar sen. Här. Don't touch that dial. Jag föll mig i styckan. Jag skedde här. Oh god! Dang it! Sing! I'll take another turn. Okej. You go, girl. Go girl. Go girl. The beam nurse stod här. Så jag vet inte får ut där och så dräp jag till. Hey, you stole it. Nej, det är sälter. Where you going? Jag får jack någon, så där. Nice. Hello. Let's go in there. Yeah, I love that thing. What? Go! Okay. Just two I'm portal. Nej, Okej. jag Jag ger det samma portal här och här. Okej. Nej, jag blev school-raped to CJ there. We are alone. Blue can't hear you. That's horrible. Because it's just a I portal can't here, right? imagine. What a horrible machine. Oh, just här. Oh, här. Easy. God, this is school fucking me. Cookie, cookie. Cookie. Pokemon. Oh yeah, I got come up with there. Take the box. Dude! Hello. Jag vet ska hända med det helt ut. Hey, we actually made it. Ja, jag kanske tycker att det helt ut. Congratulations. Så vi får göra Easter egg. Vad det heter. Easter egg. Nej, ett achievement. Vilken är allt achievement? I guess Alltså, we gotta go det är this inte way. nämnt att, alltså, inte nämnt att finna, men vi ska finna ett companion cube. Så de är göra det här.
Du ska shot us Nash så vi kan protect us. Här rakta. Ska du bara minnas skvätbruk då? Ja, det ska nog klara. Här, Centigon, här, shot här. Already done. Okej, där vi kommer ner så skulle vi ska du shota av väggen här. Shot by här först, no? Så läs. Quit det jag nu. Ja, nej, så börjar vi protecta dig. Det är just först. No, you fucked up. Ah, fuck, hopp ner efter. You just fucked up. Det är just för Memory is a horrible thing. Indeed. Okay, let me see. Det som vi skulle göra att vi kommer here you were. Att den nu det samma ställe! You are having so much trouble navigating this space. I wish I could say the I fuck could at the challenge? Kill me. Shot Wait, vi kommer... I don't know idea. Jag hoppas EFI achievement. Achievement! Hey, Yay! Party for 3. Det dör. Det var Chalmer. Du ska vara väck. Alright. Search and destroy. Not a wilt, okej. Plonk! Ja, det ser gott ut. You did it. You powered on the system. I'm fully connected. Det var inte I gott. can see everything. Det var inte See, gott. nothing bad happened. Så. Excellent. Ah, yeah. Vi dodja. Det är inte bad.